Fysisk utformning och digitalisering. Universell utformning av arbetsplatser, eller som vi förkortar det UUA, innebär att arbetsplatser passar alla. UUA handlar både om att skapa effektiva organisationer och allas rätt att vara delaktiga i arbetslivet på lika villkor. Vi behöver se helheten, liksom i denna bilden, hur allt hänger ihop. Där finns ringar med en med rekrytering, kompetensförsörjning, organisation och ledning, den sociala arbetsmiljön och den fysiska utformningen. Sen har vi digitaliseringen som en röd tråd. Med den här helhetssynen på de här perspektiven blir processer kraftfulla och stuprör undviks. Det är vi som tillsammans arbetar i projektet. Vi finansieras av Europeiska socialfonden, ESF, och projektägare är Akademikerförbundet SSR. På vår webbplats www.uua.se kan du läsa mer om oss som står bakom projektet. Jag heter Lena Lehmann och jag är processledare i UUA-projektet. Och i den här filmen ska vi dyka ner i en av de här ringarna, och det är den fysiska utformningen. Den fysiska utformningen är kanske det som man kan tycka är det lättaste, för det är liksom det vi ändå kan ta på. Det är hur våra lokaler ser ut, hur vi bygger våra miljöer, hur ventilation och mattor och så vidare fungerar. Och vi kanske tror att vi kan det här, för det är egentligen utifrån detta som förklaringen om de mänskliga rättigheterna och konventionen om rättigheter för personer med funktionsnedsättning synliggörs. Och det är ju just att man pratade mycket från början om våra fysiska miljöer. Universell design är ju att ta det här steget längre, bort från den fysiska miljön till den sociala, till kompetens och rekrytering, till digitalisering och så vidare. För att fräscha upp lite minnet så vet vi att universell design faktiskt står för att det är en utformning av produkter, miljöer, program och tjänster så att det kan kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan behov av anpassning eller specialutformning. När vi kommer till den fysiska miljön så är det ganska enkelt att förstå det här. Om du bygger ett nytt hus och missar att sätta in en ramp för de som inte kan gå i trappor, missar att se till att du lägger in mattor som man inte blir allergisk av, missar att sätta in signaler i hissen för de som inte kan se, ja, då kommer det kosta en massa pengar att göra det efterhand. Och det finns en jättestor risk att du helt enkelt undviker att anställa människor med de här funktionsnedsättningarna för att det blir för svårt för dig rent fysiskt. Så det är en väldigt stor anledning till att vi verkligen ska göra bort från rätt från början. Och det är det här den här filmen ska handla om. Vi tittar på de här kugghjulen. I mitten så ser du UUA och runt omkring finns systematiskt arbetsmiljöarbete, organisations- och social arbetsmiljö och aktiva åtgärder. Och det här är företeelser som finns i arbetslivet och som vi ska jobba aktivt med. Och bäring på den fysiska miljön finns i alla de här. Det systematiska arbetsmiljöarbetet är verkligen att undersöka den fysiska arbetsmiljön. Och det är vi många gånger väldigt bra på. Det är det vi liksom har ordning på. Och ändå så tittar vi inte på tillgängligheten för det mesta. Organisatorisk och social arbetsmiljö har mycket bäring på den fysiska arbetsmiljön. För om du inte har en fysisk arbetsmiljö som skapar förutsättningar för att folk ska kunna må bra, ha en god social miljö där organisationen fungerar, ja men då funkar inte organisationen. Och sen har vi de aktiva åtgärderna som är en viktig part i det här med tillgängligheten. Jag vill också nämna den här triangeln. Triangeln där vi har tre hörn förstås, där organisation, samhälle och individ finns. En fysisk utformning av en väl fysisk utformning av våra arbetsplatser gör ju att vi kommer åstadkomma mycket samhällsnytta, för det finns en mycket större möjlighet för olikheter att jobba i våra organisationer. Och organisationen kommer också bli mer effektiv, för vi skapar miljöer där folk kan prestera och där folk kan ägna sig åt sina uppgifter utifrån sina egna behov, vilket gör att det blir en stor individnytta. För att förstå det här med den fysiska utformningen så måste vi först förstå hur varierar vi människor. Och det är ju bara att titta runt omkring och titta på hur vi varierar bara vi ser på varandra. I längd och i storlek och i glasögon eller inte och olika språkmöjligheter och så vidare.
Utifrån den fysiska miljön så vill jag gärna nämna 7 principer som handlar om universell utformning. Och de här principerna är framtagna av CERTEC som är på Lunds tekniska högskola. Men från början kommer det från USA. Och de här principerna är likvärdig användning. Det innebär att alla ska kunna använda någonting. Om vi tänker att jag är kvinna och ska jobba i ett byggföretag, då har jag en overall. Och så en man har också en overall, då måste overallen funka för oss båda två. Och det kan man ju bara tänka sig att det är lite olika för män och kvinnor att gå på toaletten till exempel. Då får vi ha overaller som passar för oss lika bra. Och den flexibla användningen är att vi kan också ta hand om olikheter. En är vänsterhänt och en är högerhänt. Vi behöver till exempel saxar som funkar för båda två. Enkel och intuitiv användning. Det ska vara enkelt att förstå. Ett bra exempel på det är IKEAs bruksanvisning. Den kan du nästan förstå var du än befinner dig. Det är stora bilder och ganska enkla beskrivningar. Uppfattbar information. Det är att alla ska kunna uppfatta informationen. Sitter du på en buss så ska du kunna förstå vilken hållplats du är på oavsett om du ser eller inte. Står du i en hiss så ska du veta vilken våning du är på. Och du ska kunna känna vilken knapp du ska trycka på. Det är uppfattbar information. Och sen har vi det här med tolerans för misstag. Vi människor gör misstag. Och det är viktigt att den universella utformningen också tar hänsyn till det. Alla datorer har inbyggda funktioner om misstag. Vill du verkligen slänga det här dokumentet? Det bör våra arbetsplatser ha också. Låg fysisk ansträngning. Det har alla säkert upplevt att det är nästan är fullständigt omöjligt att öppna en gurkburk om man inte är väldigt stark. Det är inte så universellt, utan det viktiga är att vi har en miljö som funkar för alla. Och just att vi till exempel inte dörrar är så tunga och öppna och så vidare, utan att vi har automatiska dörröppningar när det behövs. Storlek och utrymme för åtkomst och användning. Här kan vi sitta på kontor. Kontor kanske har bra utrymme, men så kommer man in på förråden och där får man nästan inte plats. Och definitivt inte om du kommer in med en stor rullstol, en permobil till exempel. Så vi har en del att göra. Vi har några punkter till på den här listan som vi har utvecklat den här listan utifrån efter det här CERTEC 7 punkter. Och det är just kultur och värderingar. Och motivation, glädje och livskvalitet. Det är utformningar som vi vet är otroligt viktiga för att människor ska fungera, trivas och må bra och känna sig inkluderade. När vi kommer till arbetsplatsen så får vi ju fundera på hur vi ska bygga den i stora delar. Och då har vi naturligtvis en fysisk plats. Och det är ju ganska intressant. Hur kommer den se ut i framtiden? Våren 2020 så har verkligen arbetsplatsen förändrats för väldigt många av oss under en period. Den fysiska platsen är ett ställe där vi ska kunna prestera och den behöver vara utformad så den fungerar för oss. Sen är det så att människan ska fungera. Där handlar det om ledarskap, det handlar mycket om medarbetarskap och kulturfrågor som har mycket med den sociala arbetsmiljön att göra. Den fysiska arbetsplatsen skapar förutsättningar för det här. Tekniken, det är en otroligt viktig del av arbetsmiljön som gör att vi kan bli både inkluderade, exkluderade och framförallt väldigt stressade. Det kan hjälpa och det kan hjälpa. Den här treenheten vill vi förmedla till dig att tänka på att de här olika bollarna liksom finns med när vi formar en fysisk arbetsplats. Och om vi tittar på att människan ska fungera så får vi titta på vilka behov vi har när vi arbetar. Den här bilden visar på ett spektra av olika arbetsuppgifter vi gör. Vi ska utveckla idéer. Ja, det kanske vi behöver göra på ett ställe som stimulerar för det, där vi får plats att vara några stycken. Vi behöver koncentrera oss själva när vi läser in oss på rapporter. Kanske där vi ska försöka koncentrera oss och skriva någonting viktigt. Vi jobbar med projektarbete där det också behöver finnas en kreativ yta och där man kanske lägger kvar papper och så vidare. Vi har det här viktiga småpratet, det här mellanmötet-pratet eller fikasnacket. Det är också ett väldigt viktig del av en arbetstid där vi kreerar miljöer eller idéer och där vi faktiskt också träffas kanske i olika konstellationer. Det behöver finnas utrymme för det. Dialoger, det gemensamma vardagsarbetet, det snabba utbytet och inte minst återhämtningen som faktiskt också finns lagstiftad att den ska finnas på en arbetsplats.
Och det här, när du ser den här bilden så kanske du tänker på aktivitetsbaserad arbetsmiljö. Eller som det kallas i skrift ABW, Activity Based Working. Och vad vet vi om det? För det första så vill vi säga att det finns ibland likhetstecken i tanken mellan universell utformning och aktivitetsbaserad miljö. Det är inte samma sak. Men en väl använd aktivitetsbaserad miljö har väldigt många UUA-effekter om man använder den och har implementerat den på rätt sätt. Det står för att arbetsplatsen byggs utifrån de aktiviteterna vi ska göra. Så på den bilden du såg tidigare, sorterar upp vad är det för aktiviteter som ska göras och hur ska vi forma arbetsplatsen efter det. Och då vet vi att det här är en jätteprocess som alla arbetsplatser, om de ska fungera, behöver vara. Man behöver implementera den nya miljön. Och i forskningsprojekt så har man tittat på Institutet för stressmedicin i Göteborg. Så har man kartlagt det här och sett att gemensamt för de kontor som uppvisade bäst resultat när man flyttade till en aktivitetsbaserad miljö. Det var dels att de då var anpassade för de arbetsuppgifter som skulle utföras. Att medarbetarna utnyttjade alla delar av kontoret. Så olika möjligheterna användes på olika sätt. Och det spelar ingen roll om man har ett aktivitetsbaserat arbetssätt eller inte. Det är alltid viktigt att man verkligen förklarar. Hur ska vi använda det här huset på bästa sätt? Hur ska vi köra på alla filerna? Kontorsutvecklingen under 2000-talen har varit väldigt intressant. Förändringstakten är stor. Vi vet ju idag att vi förändrar kunskapsmassan på nästan bara 3 år. Det händer väldigt mycket väldigt snabbt nu och det speglar vårt arbetsliv och vi behöver ta höjd för det. Och vi ska också utnyttja den effekten där UUA ligger väldigt väl tillsammans med den här utvecklingen. Eftersom vi verkligen ser att det här med att vara kreativ tillsammans, att jobba globalt, det är en väldigt stark UUA-faktor. Från början så pratade man mycket om individ. En individ ska fungera på arbetsplatsen. Vi ska skapa en arbetsplats för individen. Sen kommer man till gruppen. Gruppens kraft, gruppens kreativa förmåga tillsammans. Och så började man tänka på organisation. Vi jobbar mycket i det organisatoriska perspektivet. Nu pratar vi mycket nätverk, vilket är precis hand i handsken för UUA. Att skapa nätverk. Men kanske människor som jobbar i olika organisationer där vi faktiskt kan mötas och ge varandra idéer. Och många bygger sina kontor utifrån nätverk idag. Här kan vi se hur det har utvecklats. Från eget rum till öppet landskap till det aktivitetsbaserade kontoret. Och nu pratar man mycket coworking där man skapar kontorshubbar där många olika organisationer jobbar tillsammans och så kanske man har en gemensam yta där man också kan dela idéer och kreativa lösningar. Man kan se kontoret som en strategiskt verktyg för att nå förändring och utveckling. Att den fysiska utformningen leder till, är skapad på ett sätt så att vi får upplevelser av vår kontorsmiljö eller vår arbetsmiljö. Vilket skapar känslor. Vilket också stimulerar till de beteendena vi vill ha så att vi kan jobba med förändring och utveckling. Och där, här ser vi hur en fysisk miljö som kanske känns ganska fyrkantig för att det är möbler och det är färger och det är olika tekniska lösningar. Men att syftet är att faktiskt stimulera till de här beteendena som vi vill ha för att utvecklas och vara kreativa och innovativa och lönsamma. Om vi då tittar på den digitala miljön så kan man ju fundera på, ja men den är ju en väldigt stark del av den fysiska miljön. Men den spänner ju över allt annat. Den knyter verkligen ihop hela våran UUA-modell. Och vad är det då som den digitala möjligheten och tillgängligheten innebär? Ja, det är både möjligheten men man får också vara vaksam över att det finns ganska många hinder. Vi behöver vara bra på att undersöka och vaka över vår digitala arbetsmiljö. Och den har liksom kommit så snabbt i vårt arbetsliv så vi kanske inte riktigt har hunnit med. Det är inte säkert att alla gör en digital rond, men det behöver vi göra. Vi behöver se till den digitala miljön. För den digitala miljön kan vara otroligt inkluderande, men den kan också vara väldigt exkluderande. Den digitala mognaden, kunskapen kanske inte är lika stor hos alla i organisationen. Vilket gör att några halkar efter, några springer före. Jag brukar likna det vid om man är ute och åker skidor ett helt gäng.
Och så åker man ner för en backe och så är det alltid någon som kommer sist och några väntar. Om det är den som kommer sist äntligen är framme, då drar alla. Så kan en del uppleva den digitala miljön. Den kan avlasta oss genom att vi kan jobba på olika ställen, genom att uppgifter går snabbare. Den kan ju vara väldigt avlastande för miljön, för vi producerar mindre papper eller konsumerar mindre papper. Vi har enklare, kontoret finns på fickan för många. Det är laptopen vi använder och inte så mycket mer. Så det kan vara väldigt avlastande. Man kan, en del människor känner att jättehärligt, jag kan jobba lite när jag vill. Det avlastar mig. Och för andra individer är det väldigt belastande att jag faktiskt kan jobba när jag vill och jag behöver sätta gränser kring min arbetstid och min arbetsbelastning. På samma sätt så kan det vara så med empati. Det har vi också upplevt kanske under våren 2020 att när vi inte möts på riktigt fysiskt, då är det svårt att läsa av varandra, det är svårt att känna, se liksom ansiktsuttryck. Det kan vara svårt för en chef att undersöka hur människor faktiskt har det och mår. Vilket gör att, och man kan kommunicera på ett sätt digitalt där man kanske inte är lika känslig i sitt språk som man är när man träffar varandra. Det kan vara jättebra, det kan också vara belastande. Så empatifrågan är en ganska viktig digital fråga. Risk och frisk kommer in då. För vissa individer är det riskbeteende att jobba med digitala miljöer för mycket. Och för andra individer är det ett friskbeteende. Jag kan välja själv. Någonting som är viktigt att ta med sig i den universella världen, det är användargränssnittet. När du handlar upp system så måste du undersöka vem ska använda dem, hur lättanvändliga är de, är de verkligen tillgängliga för alla i min organisation? Är de tillgängliga för de som inte jobbar här idag och vi behöver kompetensen? När det gäller språk, när det gäller kognitivitet, om vi tittar på alla våra kognitiva behov och våra funktionsnedsättningar utav kognitiv karaktär, hur ser digitaliseringen ut i det sammanhanget? Hjälpmedel. Digitala världen är en otrolig värld för oss UUA-anhängare. För det finns så många hjälpmedel som är digitala, som används vid till exempel funktionsnedsättningar. Och ni vet, det finns läsplattor, det finns hörslingor, det finns oändligt mycket som är jättebra. Och där har vi en stor utvecklingspotential och det är många som utvecklar just det. Och sen finns det säkert mycket mer som du själv funderar på. Men tänk på att det digitala perspektivet är ett eget perspektiv för sig som måste hanteras och vakas över och undersökas. Och utvecklingen i den digitala miljön går väldigt fort framåt. Vi har digitala synstråk som vi pratade om innan, det här med att digitala hjälpmedel. Vi har språkappar, vi har tidshjälpmedel, vi har möten på distans och så vidare som vi har upplevt mycket nu. Så listan är lång på hur utvecklingstakten och alla innovationer som händer i den här världen. Då gäller det att vi tänker att de faktiskt är tillgängliga. Du kanske tänker när du bygger om ett kontor eller en arbetsplats eller bygger nytt att det finns kompetensen för att bygga universellt inom bygg och arkitektur. Vi har en byggnorm och vi har en bygglag, men faktum är att det täcker inte in tillgängligheten fullt ut. Vi har ganska många som vittnar om att de har följt bygglagen och byggnormen och ändå missat till exempel höjd på skyltar. Och så vidare. Så att det gäller verkligen att fundera på och ta in lite experthjälp för att kunna skapa en fysisk utformning utifrån universella tankar. Så för att skapa den fysiska utformningen så måste både de som finns och de som inte finns på arbetsplatsen vara med i det arbetet. Du behöver tänka på det. Jag kan ta ett exempel. Jag har jobbat 10 år på ett kontor där det första som händer är en liten trappavsats. Och jag funderade aldrig ens på att den fanns där. Det berodde på att jag själv inte hade något problem att ta mig upp för den. Det berodde på att ingen av dem som jobbade, 35 personer på det här kontoret, hade problem. Och vi hade aldrig anställt någon som behövde komma upp för den trappan. Det är de där glasögonen vi behöver ta på oss. Vem är det som inte jobbar här? Och varför? När det gäller arbetsmiljöronden så är det ju den du ska krydda. Du ska se till att du fyller den med tillgänglighet. Och du kan kontakta UUA-processledarna eller besöka vår hemsida www.uua.se för att få mera råd och se var vi befinner oss i arbetet med arbetsmiljöronder. Vad kännetecknar då UUA-organisationen utomfrån den fysiska utformningen? Hur vill vi att en sån organisation ska se ut? Ja, men den måste ju vara tillgänglig för våra olikheter. Och då menar vi inte bara
den fysiska olikheterna utan alla våra olikheter. Så att den miljön stödjer användandet utifrån olika perspektiv. Att vi ska undersöka arbetsmiljön. När vi tittar på den, när vi värderar den, så behöver vi titta på den utifrån ett UA-perspektiv. Vi behöver kunskap. Och det är ju orimligt att en arbetsgivare ska ha kunskap om alla de olikheter som kan inrymmas på en arbetsplats. Då behöver vi ta hjälp. Då behöver vi se vår okunskap och ta hjälp med att fylla den luckan. Vi behöver vara flexibla. Det bästa sättet är ju att ha en arbetsplats som är ganska flexibel så att vi kan ställa om snabbt utan att behöva göra stora förändringar. För det kan ju finnas behov som vi inte har överhuvudtaget funderat på. Och då ska vi inte hindras att kunna anställa en person som behöver vissa saker utan vi lätt ska kunna ställa om. Och många av de här nya kontorsmiljöerna är väldigt flexibla och snabbt omställningsbara. Den digitala tillgängligheten är en självklarhet. Och där behöver vi fundera. Många system talar inte med varandra. De är inte kompatibla. Det blir väldigt svårt att kanske ha många, rent kognitivt, många system i huvudet. Så vi behöver jobba mycket med de här frågorna och ställa krav på leverantörer. Den fysiska utformningen ska kunna skapa sociala förutsättningar. Det finns till exempel skillnad på ett runt bord och ett långt bord. Ett runt bord är väldigt inkluderande, men det kan också vara exkluderande för de som inte just känner att de tillhör det runda bordets sällskap. Ett långt rakt bord, där kan alla rymmas utan att behöva känna att de måste delta i ett samtal till exempel. Så ren fysisk utformning kan vara viktigt. En mikrovågsugn behöver vara placerad så alla når den. För att nämna några exempel. Annars kan det vara svårt för den som vill äta med de andra att inte kunna göra det. Samma med entrédörrar. Den fysiska utformningen ska stödja den aktivitet jag ska göra. Och en mer flexibel arbetsplats gör ju att den stödjer mig hela tiden. För du vet hur det är. Ibland kan du känna att idag kan jag faktiskt ligga på mag och skriva en Excel-fil. Imorgon kanske jag måste sitta ensam i ett koncentrerat rum beroende på hur jag har sovit eller hur jag mår för övrigt. Så även vi människor, varje individ har olika behov, olika tillfällen. En flexibel arbetsmiljö tillhandahåller det mycket bättre. Att göra rätt från början, det är någonting som vi trycker mycket på inom UA. Så slipper man ändra och så finns det också en mycket större möjlighet för alla människor som kan jobba hos oss att komma dit. Och vi behöver en lång förberedelsefas. Förändrar vi någonting, då behöver vi också ta höjd för att människor ska vara med i den förändringen och själva känna att den här förändringen är min. Jag gillar det här. Och sen har du säkert några saker till som du tycker är viktigt i den fysiska utformningen. Så, vi funderar på vem är det som jobbar här idag och vem är det som inte jobbar här idag och varför. Finns det någonting kopplat till vår fysiska utformning som gör att människor exkluderas som vi skulle kunna behöva? Finns det någonting i den fysiska utformningen som gör att det sociala sammanhanget inte blir så bra som det skulle kunna vara? Finns det någonting i den fysiska utformningen som gör att vi inte kan leda verksamheten på ett bra sätt? Att vi inte kan organisera oss på ett bra sätt? Allt hänger ihop. Så med de orden så vill jag att du tittar i din kikare framöver och ser hur ska det se ut på din arbetsplats. Du kanske står inför en förändring. Du kanske står för inför en flytt. Det kanske är så här att det redan är små saker du kan ändra direkt efter du har tittat på den här filmen. Lycka till och tack för att du lyssnade. Läs mer om universell utformning av arbetsplatser på www.uua.se. Projektet Lärandeforum UUA finansieras av Europeiska unionen, Europeiska socialfonden.